Det är torsdag och vi är på plats här i Åre. Det är vårluften och det brukar innebära att det är dags för SM. Vi står här i höjd med Svartbergets café och vi blickar upp mot starten som vi ser här strax ovanför oss. En Super G som på förhand känns ganska snabb. Man har satt in det minsta antal käppar man ens får ha då i Super G i den här bansättningen. Vilket kanske talar för ganska höga hastigheter här eftersom det ändå är lite vinterkyla i snön här. Så att vi hänger med ner och kollar hur det ser ut. Vi står här vid ingången till Olympiaflyget och här gäller det att åkarna inte förbluffas över den vackra utsikten, utan här gäller det att ha ett stadigt fint tryck på ytterskidan innan vi ska närma oss ner mot ingången på stöven, och allt som ofta så är ett ganska vasst hörn där, så här gäller det för åkarna som har tagit med sig ganska mycket fart komma in här över Olympiaflyget och sen då vända ner i det brantaste partiet och stövelbranta. Olympiaflyget är avklarat för åkarna när de då ska ner i kanske backens mest utmanande parti, den så kallade stövelbranten. Och precis som ofta så har man nästan en 90-gradig sväng här som åkarna kan ha vissa problem med om det är svårt när man väl vänder ner i den här starka lutningen. Och sen så är det en ganska snäv sväng återigen innan det är ett långt skärande höger ben som ska trycka genom snön för att bära med sig farten ut mot bräckesvängen. Vi börjar närma oss Rossisprung nu när åkarna både klarar av Olympiaflyg, stövelbrant och bräckesvängen. Så kommer man in mot det legendariska Rossisprung och någonstans långt där nere så kan de också börja skymta mållinjen så sagt i ligan. Det gäller verkligen att träffa rätt här, för ni ser att det är en blind käpp. Den blåa där blir ganska blind för åkarna, så här gäller det att göra ett bra jobb på besiktningen för att vara helt säker när man väl kommer hit på racet. Hur går tankarna inför dagen? Jo, men det är ju superfint väder. Det har fryst ihop väldigt fint, så jag tror att idag kommer det bli en snabb Super-G. Vilket kommer bli jättekul att se. Vilka tror du kan överraska om medaljerna? Den är svår. Vi har ju ett starkt startfält här och toppåkarna från svenska landslaget. Så det kan nog bli en tight fight om medaljerna idag. Rossisprung är avklarat och dags att ge sig ner. De åker ju nästan ner i kanonröret innan man då kommer över det som kallas för galgbacken där vi har framför oss här. Kan mycket väl vara så att åkarna får lite luft här. Och ser att det är en ganska rak och kommer ihåg ganska fort här på slutet innan det är dags för målhoppet, skära mållinjen och förhoppningsvis då sträcka händerna i skinn. Det var länge sedan jag stod på ett par Super G-skidor. Någon gång kanske i augusti tänkte jag säga. Så det är på tiden, det blir kul, ser fint ut. Men är det förväntan eller lite fjärilar i magen som är den största känslan? Men det ska bli roligt. Jag har inga sådär förväntningar alls över dagen, utan mer bara ut och få köra lite Super G i härlig sol här i Åre. Det ser ut just nu som att det är jättefint underlag, så vi får se om det står sig tills vi drar igång. Är det något parti så här efter besiktningen som känner att här måste jag tänka till lite extra? Alltså, jag tror ingången i stöven är viktig, att man verkligen är med, för det svänger ändå där. Så att man är aktiv. Härligt. Vi säger stort lycka till och kör hårt. Tack så mycket. Det ser fint ut. Det ska bli kul. Det går ut som nummer två. Så blir fin bana. Det är långa avstånd men ganska traverserat. Så det blir nog kul. Vad tror du nyckeln blir för lyckas idag? Brings som alltid. Fungerar sig farten där, men sen måste man bara skicka. Våga ge på. Hur laddad är du inför det här? För du är ju en dekorerad SM-vinnare förut, men hur känns det just idag? Men det är kul. Det är lite nervigt. Jag har inte åkt SM på 3 år nu, tror jag. Så att, det ska bli väldigt kul. Härligt. Så vi kör och lycka till. Ja, tack så mycket. Seger! Svenska mästerskapen Super G 2021 under detta coronaår. Hon vann med endast 900 delar före Sara Hector. Estelle Alfond! Det är ingen mindre än Olle Sundin! Vi säger ett stort grattis till Olle Sundin, Djurgårdens IF. Du är svensk mästare i Super G. Hur känns det? Jättebra. Tack. Kan du berätta lite grann om dagen? Det var ju kallgrader i morse, men sen allt eftersom dagen gick, lite varmare temperaturer. Vad var känslan på start?
Nej, men besiktade i morse kändes det ju bra liksom. Jag hade fryst på fint och underlag kändes bra, men sen hörde vi när vi stod på start att det var saltning som gällde från hela nedre biten egentligen, så att det var vad det var, men det var ju absolut åkbart och det var kul. Du har ju vunnit SM i störtlopp tidigare, men idag alltså första gången Super G-guld. Det är talande för din säsong någonstans ändå. Du har hög nivå rakt igenom. Vad tror du är nyckeln bakom att du tagit det här steget och inte minst då är svensk mästare i Super G? Bra fråga. Alltså, sjukt bra fråga. Men jag skulle säga att det har liksom bara börjat falla på plats saker och ting. Och stabiliteten börjar komma upp och jag börjar känna mig mycket tryggare i min åkning. Så det är nog det som gör att jag får vara mästare i både störtlopp och Super G här idag. Är det första gången du får en skottkärra som första pris? Det är det, garanterat. Men är det någonting du har gluttat på som känner så här, Jag har ju redan hunnit dricka upp den här. Den var ju sjuk god. Mycket grillkål. Grillkål, perfekt till sommaren. Så spolarvätskan var jag jävla nöjd över. Nu när det är så här kladdig vår uppe i fjällen. Kommer ju gå åt. Perfekt. Allt man behöver. Ja. Och klara mig hela både vår och sommar. Vi säger stort grattis till guldet. Tack, tack. Estelle Alfan, Åre Slalomklubb, och du står här som svensk mästarinna i Super G. Den klassiska frågan, hur känns det? Det känns jättebra, väldigt roligt faktiskt. Ja. Men du sa där innan att när du gick i mål tänkte du, nej, det här räcker inte. Nej, för att det var ju alltså väldigt slagigt och mjukt i backen, så jag trodde verkligen inte att det var snabbt, men det gick ändå, så roligt. Är det någonting du hunnit kika på som så här, det här har jag nytta av? Nej, faktiskt inte. Jag såg att det var ost. Ja, Sara sa det också till mig, fan vad bra istället, det var lite ost. Men jag ska kolla, det var Prosecco också, så det kanske blir lite Prosecco ikväll. SM-veckan är ju långt från över, det är både storslalom och slalom, så här, hur man får ladda om nu när det är storslalom imorgon? Jag hoppas det blir lite kallare imorgon, men sen tror jag att det är samma backe, så nu har vi kört en gång här, vi vet hur det ser ut och så att det är bara att ladda om och köra liksom, inte så mycket att tänka på. Härligt, stort grattis. Tack.